Då vill jag hälsa er varmt välkomna till Metodistkyrkan och till seminarium med gemensam framtid och tidningen Sändaren. Jag heter Inga Johansson och finns på gemensam framtidskansli och arbetar med området kyrka och samhälle. Vi vill också hälsa er på webben. Det är webbsändning idag. Välkomna. Och att lyssna och vara med i samtalet nu eller senare. Det är ju väldigt roligt, tycker vi i gemensam framtid, att vårt första offentliga framträdande får bli här i Almedalsveckan. Det känns väldigt roligt och angeläget att få vara med här. Gemensam framtid är en ny kyrka. Bildarsamfunden är Metodistkyrkan i Sverige, Svenska Baptistsamfundet och Svenska Missionskyrkan. Och detta är ju samfund som varit och är aktiva i samhällsengagemang och politiskt engagemang. Därför så känns det ju väldigt roligt att få ha det här seminariet. När ska kyrkan lägga sig i politiken? Och det är många medverkande i det här seminariet. Och ni är särskilt välkomna. Och jag ska nu lämna över ordet till Andreas Linderyd, som är doktorand på Åbo i akademin och finns också på Sköndals högskola. Välkommen Andreas, och nu lämnar jag över till dig. Jag vill bara säga så här innan, att det kommer att finnas fika här direkt efter den här samlingen. Och blir man väldigt törstig så finns det dricka och kaffe där som man kan gå till. Varsågod Andreas. Tack Inga. Om politiker talar om Gud tror folk att man är galen. Alltså europeiska politiker. Det sa Tony Blair strax efter att han lämnade posten som premiärminister. Och en av dem som förmodligen gav han det rådet var Alistair MacCampbell. Till ett amerikanskt nyhetsmagasin sa han så här: European politicians don't do God. Och Gud ska inte vara aktiv i politiken och religion får inte vara för tydligt involverat med politiska partier, är budskapet till amerikanerna. När jag då berättade för en vän och kollega att vi skulle ha ett seminarium i Almedalen lite på temat förhållandet mellan religion och politik och sa att rubriken var lite där med att ska kyrkan lägga sig i politiken, så sa han: det där seminariet lär gå rätt snabbt. Svaret är ju självklart nej. Och är det inte så, mina vänner, att den reaktionen är ju rätt... den är inte ovanlig. Det finns i Europa en rätt så stor misstro kring detta med religion i politiken. För att inte tala om ren ovilja med religiösa inslag. Det framgår också i en undersökning som vi kommer föra mer om här i eftermiddag från Kairos Future att det är typ bara 2 av 10 svenskar som vill se mer av kyrkan och församlingarna i den politiska debatten. 2 av 10. Gärna samhällsengagemang förvisso, men inte partipolitik är ett sätt att tolka undersökningen. Å andra sidan, Sverige blir mer mångkulturellt. Det flyttar folk hit från andra länder som inte vant sig från barnsben att säga att religion och kristen tro hör hemma vid köksbordet snarare än i det offentliga rummet. Vi ser allt fler debattartiklar på kultursidor men även på ledarsidor och andra sammanhang där det faktiskt kan vara rubriker som religion och politik är lika med sant. Och där man önskar en mer mogen förhållande mellan sekulära och troende religiösa världsuppfattningar. Så finns det 2 medarbetare vid den ansedda tidskriften The Economist som rest runt i världen och stämt av läget kring religion. Och de tror faktiskt att Europa kommer röra sig mer mot USA
Det är mer som talar för det än att USA kommer röra sig mot det sekulära Europa. Och om detta finns förstås otroligt mycket att säga. En del kan vara trender, en del kan vara önsketänkande. Och det utvecklingen är förstås inte entydig. Men några av den fantastiska panel som vi har eftermiddag kommer reda lite i de här begreppen om vart vi egentligen är på väg. Så jag vill egentligen bara säga, nu kör vi. En och en halv timme. Det är en fantastisk panel. Det är ett brett uppslag och vi hoppas att det blir liksom en aptitretare för fortsatta samtal om dessa två storheter. Sambandet mellan religion och politik och framförallt vilken roll kyrkan kan ha i allt detta. All right, först ut på scenen, Marie Demker och Lasse Svensson. Ni är varmt välkomna fram. Vi ger dem, tycker jag, en rungande applåd. Marie är professor i statsvetenskap vid Göteborgs universitet. Och Lasse Svensson är pinfärsk kyrkoledare i Gemensam framtid, detta kyrkosamfund som Inga berättade om. Blåvit i hjärtat men har numera sitt huvudkvarter 10 minuter från AIKs hemmaplan, vilket båda har gått, tycker vissa i publiken. Båda är också medlemmar i Sankt Jakobs församling i Göteborg, så ni känner varandra sedan gammalt. Och jag har bett Marie framförallt att reda lite i det här begreppen som vi hör om, vad som är en sekulär stat och vad som är ett sekulärt samhälle. Ibland när man hör samhällsdebattörer så skiljs de här begreppen åt. Ibland så sätts de som att det är ungefär samma sak. Vi ser den typen av diskussioner komma upp bland annat när man diskuterar skolavslutningar som är ett populärt ämne varje år när vi närmar oss den här årstiden. Och jag skulle vilja börja och fråga dig, Marie. Till och med vår civilminister Stefan Attefall har sagt att vi har ett beröringsskräck för religion i vårt land. Stämmer det, tycker du? Jag tycker nog att det är lite överdrivet. Jag tror han är lite på defensiven kanske när han säger det. Men det är klart att det finns en sammanblandning mellan vad som är just det du sa, sekulär stat och sekulärt samhälle. Alltså det finns ibland en uppriktig tro på att man kan ha ett sekulärt samhälle. Och det är ju en omöjlighet eftersom vi alla lever i det här samhället och är en del av det här samhället. Och ja, omöjlighet ska man inte säga, men det skulle innebära att man skulle förbjuda religion bland vanliga människor. Alltså det finns en otrolig massa religiösa uttryck som inte alls har att göra med staten. Sen har vi då en sekulär stat, vilket innebär att staten inte lägger sig i vad som sker i detta samhälle när det gäller religion och religionsutövning och religiösa uttryck. Och det är väl då vad jag tror att de flesta menar när man säger sekulärt samhälle. Och det är faktiskt en helt annan sak. Jag skulle också vilja då föra in att vi kanske borde fundera lite kring sekulär stat i relation till neutral stat. Alltså religionsneutral stat. Man kan ju tänka sig en stat som faktiskt lägger sig i, men som behandlar alla religioner lika. Det vill säga att man tycker att det finns ett värde i ett religiöst liv, men man behandlar alla lika. Det är också en variant. Men den sekulära staten är ju den som inte tar del i, inte lägger sig i. Men det sekulära samhället, det skulle inte jag vilja leva i. Och jag tror inte att de flesta människor skulle vilja leva i det. Det skulle innebära en repression. När ledande samhällsdebattörer talar om att Europa troligen är mer på väg mot USA än tvärtom. Vad står det för, tror du? Jag tror att man menar att det finns två parallella utvecklingstrender. Den ena är att vi ser hur den organiserade religionen i viss mån tappar greppet om människor. Men det finns samtidigt ett intresse för religiösa frågor, andliga frågeställningar, andliga perspektiv. I den senaste SOM-undersökningen så visade det sig till exempel att buddhismen var den religion som hade gått framåt, så att säga, fått ett positiv värdering av svenskarna. Vi kanske inte uppfattar oss direkt som ett buddhistiskt land, men
förklaringen var då att man pekar, eller buddhismen pekar på ett sånt slags existentiellt förhållningssätt till livet. Och det är den typen av frågor som då kommer fram. Den andra tendensen är att vi också ser nya religioner i Europa, och vi ser naturligtvis också en så här fördjupning och ibland också en radikalisering av religioner när de utsätts för press. Så att det finns liksom två trender, så att säga. Att vi ser en ökad religiös organisering inom mindre grupper, och vi ser samtidigt, så att säga, en slags utbredning av ett mer existentiellt förhållningssätt. Och i den meningen då, så jag vet inte om vi liknar USA direkt, men att intresset för religion ökar. I mer akademiska kretsar talas det ibland om det här postsekulära samhället. Vad är det? Och ibland talas det också om ett pluralistiskt samhälle. Vad är, liksom, är det mer fina ord i akademin, eller är det något vi alla kommer att tala om snart? I akademin använder vi ju naturligtvis mera fackuttryck, och man kan säga att postsekulärt kanske är ett sånt då. Men vad man menar är ju egentligen att från en tid där kyrkan som organiserad religion hade ett starkt grepp både i samhället och över människorna i allmänhet, så gick man då till ett mera sekulärt tänkesätt. Alltså att man slutade gå i kyrkan, man slutade gifta sig i kyrkan och döpa sina barn och så vidare. Men idag så ser vi en slags förnyat intresse, men inte i form av att kyrkan får så stort inflytande, utan det är på ett annat sätt, det är på ett annat plan. Många människor är intresserade av ritualer, ceremonier, en inramning av sina liv som då har en andlig innebörd. Och det är det man åsyftar då egentligen med det postsekulära. Och naturligtvis också en ökad religiös pluralism. Och där kan man tillägga att i Sverige med sin traditionellt nästan korporativa samhällsordning, så kan ju kyrkan finnas med som en av många organisationer i den här pluralismen. Inte som kyrkan med stort K, utan som en typ av organisation. Men inte nödvändigtvis då den ultimata uttolkaren av religionen. Alltså det sägs ju ibland liksom när folk, allmänheten, får frågan vilka är kristna i vårt land, så kommer Carola, Jonas Gardell och Göran Hägglund och några till på den listan. Här har vi ju Lasse Svensson. Vilka enorma möjligheter, eller inte? Jag tror det är viktigt, alltså som Marie också är inne på här, alltså att det tydligaste uttrycket för kyrkan är ju varje enskild medlem också. Alltså det är viktigt att se styrkan i det, och att vi som enskilda medlemmar vågar leva ut vår tro, det vill säga så att tron får de konsekvenserna som man själv ser är rimliga för sin tro, så att säga. Och sen kan vi göra också saker tillsammans, men att vi är tydligare där vi finns, det är en stor utmaning för oss. Och att det här då ibland får politiska konsekvenser, det är väl ganska givet. Och det är väl också viktigt då att vi med en stor trovärdighet kan peka på revorna eller de vita blinda fläckarna eller så. Det vill säga att vi också kan visa på ett starkt arbete i de frågorna som vi vill peka på, så att säga. Så det hänger ihop också. Vad ser du för arenor som man kan utöva som enskild och detta samhällsengagemang? Tänker du att partipolitik blir viktigt, eller finns det andra arenor också? Jag tror att det inte finns någon gräns för det. Jag tror att det ser väldigt olika ut för oss, och det ser också olika ut för olika. Du nämnde till exempel diakonia, som ju har en tydlig inriktning. Där är ju inte vi ensam huvudman, ska också sägas. Och det finns olika sätt att hitta sin plats. Det här där man känner att här finns jag, och här hör jag hemma, här trivs jag. Sen kan man göra mycket som gemenskap, som församling. Man kan göra det regionalt, och vi kan göra det också då nationellt. Och det ser lite olika ut, men vi behöver utmana där vi finns. Vad skulle du säga är kristen opinionsbildning, eller ändå kristen syn på politiken? Alltså i USA finns det en debatt att det har smalats av för mycket. Det har blivit för mycket abort och homosexualitet som kristna profilerar sig kring, där andra menar att den stora frågan för kyrkan borde vara att lyfta världsfattigdomen, och det är ju vår kallelse framförallt. En del kanske skulle säga att det är skattefrågor och ekonomi. Vad är en religiös vinkel på
som alltså, du ser det. Men det handlar ju om hela evangeliet till hela människan och ha en helhetssyn på livet. Det är ju jätteviktigt. Och det är klart att det är ju väldigt tråkigt när man kantrar ner i något dike. För det är ju väldigt lätt att man gör det liksom, när man är på vägen och så går man i ena diket och så kanske man går ner i andra diket. Men det är klart att alltså, utifrån en tro, utifrån och inte minst en biblisk kontext redan från Gamla testamentet, så talar det väldigt mycket om den fattiga och änkan, den faderslöse. Alltså när den lilla människan, som man ibland lite slarvigt säger, har ju hört exempel på, alltså far illa, när jag far illa eller du far illa, alltså det, då är det viktigt att vi pekar på det och säger att så kan vi inte ha det. Om du skulle vara 10 år på posten som kyrkoledare för gemensam framtid, vilken fråga har du då drivit om 10 år där ni som samfund har gett avtryck? Alltså det handlar ju om att hålla ihop hela bredden på något sätt och att skapa, just vi pratade om det här med trovärdighet, trovärdighetsutredning och så, att skapa en trovärdighet, det vill säga att vi som kyrka och samfund har ett rejält och bra arbete i de områdena där vi vill tydligt markera och vara aktiva. Och det har vi nu satt till exempel i den nationella organisationen, så har vi lyft fram olika områden inom våra kärnverksamheter, har vi sagt. Och där är ju till exempel samhället ett sånt område och församling och så vidare. Så att där har vi pekat på, där ska vi se till att ha stärkt rejält, och det ska inte ta 10 år. Det är ingen enskild fråga så du tänker på då? Jag tror jag skulle vara, då tror jag man får precis det där fokuset liksom, att det blir bara det eller bara det, utan det är en stor bredd och det är många frågor och vi behöver varandra. Och så handlar det ju hela tiden om att det tydligaste uttrycket för kyrkan, det är du och jag, det är vi där vi finns. Och där behöver vi liksom stärkas som församlingar, som enskilda. Det tror jag är viktigt. Marie och Lasse, ni ska komma tillbaka. Men Marie, vill du replikera någonting på det Lasse sa direkt, sådär spontant? Jag tycker det är bra att Lasse inte svarade på din fråga. Äsch. Jag tror att det är väldigt, alltså man hamnar väldigt lätt i det här att det blir en fråga. Att ja, men kyrkan kan ju engagera sig i det där. Eller de kristna, eller muslimerna, eller buddhisterna, eller vilka de nu är. De ska ju göra det. Alltså man förvisar på något vis religionen till en liten speciell avgränsad plats i samhället. Och där, du inledde med en fråga om vi har beröringsskräck. Jag skulle kanske säga att det kanske är den benägenheten som Attefall var det väl, är ute efter, nämligen att vi liksom vill låsa in religionen i ett speciellt litet hörn och så ska den hålla sig där och vara där. Och det tycker jag är problematiskt, framförallt eftersom en väldigt massa människor, precis som Lasse var inne på här, ju förväntas leva ut sin tro. Det får lite olika konsekvenser, men det är ändå en förväntan man har som en troende människa. Ni får komma tillbaka. Vi tar en kort applåd. Då vill jag välkomna Erik Helmersson och Ulla-Marie Gunner. Varmt välkomna fram. Erik är en av Sveriges mest framstående ledarskribenter, författare, katolik, liberal, AIK-are och mycket annat till vardags på Dagens Nyheter. Ulla-Marie Gunner är mångårig pastor i Svenska Missionskyrkan där hon haft ledande befattningar och nu går in som en tjänst som pastor och föreståndare i Immanuelskyrkans församling i Stockholm. GFs största församling och medlemmar från alla världens hörn. Erik, när ska kyrkan lägga sig i politiken? Ja, jag ska börja med att bara kort be om ursäkt för min lätta förkylning. Hoppas ni hör vad jag säger i alla fall. Ja, när bör kyrkorna lägga sig i politiken? Svaret på den frågan skulle jag säga är alltid. Och fråga två då, när bör politiken lägga sig i kyrkan? Så är mitt svar aldrig. Något förenklat, men ändå. Ulla-Marie? Jag skulle vilja svara precis likadant. Jag tycker att vi alltid ska lägga oss i politiken. Politiken är att leva tillsammans i ett samhälle. Och när jag har gått och tänkt på den här eftermiddagen så har jag hela tiden återkommit till en hundnos. En jättekort formulering av Birger Norman. Är det politik att bedja? Nej, det är inte politik. Det är inte ens moral. Att bedja är att bli en hundnos i världen. Och jag tänker att hundnosen kan vara ganska politisk. Så att jag tänker att kyrkan ska vara en hundnos i världen. Och leta upp där enskilda människor far illa. Där
också de stora breda perspektiven, klimat, miljö, där det hanteras dåligt. Vi måste alltså både söka upp det enskilda och också strukturerna. Där ska vi vara envetna med våran hundnos. Så har jag tänkt. Vad är skillnaden, tycker ni då, mellan politik och partipolitik? Alltså jag tror inte att det går att dra någon sån där jätteklar gräns. Men det är klart att jag själv är inte partipolitiskt aktiv. Men däremot är jag ju väldigt intresserad av politiska frågor. Det som handlar om strukturerna i samhället. Jag vet inte om jag tror att det går att skilja. Men däremot måste man inte ställa sig fast på en politisk position. Man måste kunna yttra sig ändå. Så tänker jag. Inte minst som kristen. Så. Nej, men det är ju så att ens tro är ju ofta någonting som man bär med sig utan att tänka på det till vardags och som förhoppningsvis formar det man gör i olika sammanhang. Din fråga, för mig finns det inte så väldigt stor skillnad på politik och partipolitik eftersom partierna, politiker har ju en tendens att försöka styra så mycket de bara kan. Och när det kommer politiker med sina sekulära sinnen och sekulära verktyg och vill lägga sig i vad samfund, vad troende människor gör, har synpunkter på det och kommer med någon sorts von oben perspektiv på det, då kan det bli ganska obehagligt. Så tyvärr så skulle jag säga att politik och partipolitik allt för ofta är samma sak. Sen har vi ju förstås hela diskussionen om stat och samhälle som vi varit inne på tidigare, och då blir det plötsligt en helt annan fråga. Men politik är ofta tyvärr partipolitik. Det finns ju en del då ändå i frikyrkan som sörjer lite att det var fler kristna med frikyrklig bakgrund i riksdagen förr. Och det är jättebra att vi har breddat engagemanget och är samhällsaktiva på olika sätt. Men en del verkar tycka när jag pratar med människor att vi är duktiga opinionsbildare. Men vi finns numera inte med där makten finns, lagstiftningen. Och därmed är vi mer av tyckare än verkställare. Alltså ligger det någonting i det att vi inte är med och påverkar då samhället i den grad vi skulle kunna som kristen gemenskap? Ja, fast där återigen, ett land får ju alltid det parlament, en demokrati får alltid det parlament som det förtjänar. Och det står ju var och en fritt att utifrån sin övertygelse, religiös eller annan, verka på ett sådant sätt så att hon vinner sina medmänniskors förtroende. Och då, om hon då vill bli invald i parlament så kommer det att bli så. Jag tänker också att frågan om var makten ligger förändrar sig ju också med tiden. Ja, den lagstiftande makten vet vi var den ligger, men det finns ju andra makthavare i samhället som är ganska starka. Du representerar en sån. Och det måste vi ha med i beräkningen också. Det har skett förskjutningar i det här. Men däremot så tycker jag att kyrkan skulle faktiskt, nu säger jag lite emot Lasse och Marie här. Jag tror visst att vi skulle som kyrka ta oss för att våga vara lite mer konkreta ibland. Inte säga att ingenting annat ska höras eller synas. Men ändå välja ut en del frågor som vi känner de här är viktiga för vår trovärdighet att syssla med. Jag har gjort en liten lista, om du vill kan jag ta det. Bollen studsar direkt tillbaka. Så om du går in i en tjänst nu som i en stad som blir allt mer mångkulturellt än världsstad om man så vill. Vad kan en stor församling då driva för enskilda frågor om du skulle välja ut några? Självklart kan det ha med frågor om mångkultur att göra. Jag känner inte Immanuelskyrkan jätteväl än eftersom jag börjar i augusti. Men en del känner jag till. Immanuelskyrkan har valt till exempel att satsa på att bygga ett äldreboende som får vara en slags prototyp för ett bra tänk kring äldreomsorg. Det tycker jag är ett sånt bra område därför att det är en fråga som oroar väldigt många människor och där vi kan bidra. Det tycker jag. Hemlöshet, ensamhet, julgemenskap är någonting som Immanuelskyrkan är djupt involverad i. Några andra exempel. Jag tycker att vi skulle lägga oss i mycket mer när det handlar om barns situation. Och det handlar om skolfrågan, det handlar om segregering, det handlar om barnfattigdom. Där tror jag att där skulle vi kunna hjälpas åt över partipolitikens gränser på ett jättebra sätt. Och det finns så många bra organisationer att samverka med. Det skulle jag vilja se att vi gör. Inte minst i Stockholm, där behövs det i allra högsta grad. Jag kommer från Småland, det fanns ingen skola att välja på. När mina barn har gått i skola så ska man välja på 25 stycken. Ja, vi satte dottern i en av de här elitskolorna. Men ändå så känns det som att det är en dålig eftersmak. De frågorna skulle jag vilja fundera kring. Apotek. Vad har hänt med apoteken? Det tycker jag också kyrkan skulle kunna säga någonting om.
Det drabbar jättemånga när jag ska hämta ut min astmamedicin, några olika sorter någon gång ibland. Får jag aldrig ut allting jag behöver längre? Alltså den här typen av frågor som drabbar människor som har det besvärligt, det ska vi lägga oss i. Jag har fler exempel, jag behöver inte ta dem nu. En liten ordningsfråga är, ta gärna anteckningar eller lägg det i minnesbanken, för mot slutet är ni självklart välkomna att rikta frågor till den ni vill. Och så ner med frågorna, så ställer vi allt som inte kommer fram här mot slutet. Jag skulle fråga Erik, det finns ju förväntningar på civila samhällsaktörer där kyrkan är en viktig part att kliva in på välfärdsområdet numera. Och om vi går tillbaka lite här med beröringsskräck, alltså många vill mångfald i teorin men kanske inte i praktiken. Finns det en rädsla för religiösa aktörer? Och en följdfråga blir, vad får man liksom inte göra eller tycka så länge man mottar statsbidrag, anser du? Ja, det där är ju en väldigt stor fråga. Om vi tar den andra frågan först. Vad får man göra och inte göra om man tar emot statsbidrag? Där har jag nått fram till slutsatsen att jag har svårt att förstå varför ett samfund överhuvudtaget skulle vara angeläget om att motta statsbidrag. Man sätter sig i en enormt stark beroendeställning. Plötsligt så har man en hand som föder en som man måste vara försiktig med att bita. Och plötsligt så gör man sig mottaglig för påverkan. Och för mig, om politiker kan sätta sig i den maktställningen och säga att ja, men nu fick ju du här 500 000 för det här projektet, så då kräver vi att du slutar plädera för din tro på de här områdena. Då är vi ju inne i en riktigt farlig väg. Och jag tycker att en statskyrka som vi hade tidigare, det måste vara en av de mest märkliga och absurda konstruktioner för ett trossamfund som överhuvudtaget funnits. För det är det ultimata beroendet. Då är man totalt beroende av den sekulära staten och vad den har för nycker just den här dagen. Och på samma sätt är det för små samfund också som tar emot offentliga bidrag. Jag tycker man ska sträva efter att helt och hållet klippa de banden. Och min tes är ju att om tron i samfundet är stark nog, så överlever samfundet ändå. Innan vi tar den andra frågan, skulle gemensam framtid klara det, tror du? Ja, det tror jag. Jag sitter dessutom i nämnden för statligt stöd till trossamfund. Och jag håller med mycket det du säger, men så länge vi inte har de kraven på oss, så tycker jag att vi är tydligt delaktiga i samhället, och det motiverar mig att vi tar emot de här bidragen. Men självklart finns det gränser för vad vi kan stå ut med. Det är ju självklart så. Vad sa du? Säg din fråga nu igen, den följdfrågan. Det är lite det här att det finns förväntningar på civila samhälle, ideella organisationer att kliva in på välfärdsområdet, och vilket Sveriges kristna råd och andra har accepterat. Mm. Du menar kopplat till bidragen och så? Ja, bidragen är ju inte kopplade alls så, och de statliga bidragen, de är ju till för att det ska göras möjligt för olika religioner att utöva gudstjänstliv och själavård och omsorg. Alltså det finns inte alls de kopplingarna där. Däremot vet jag ju att det finns andra system i andra länder där man slussar pengar till kyrkor och så, till exempel England. Men jag kan inte lagstiftningen där, men då får man ju helt andra möjligheter. Men jag tycker inte att man kan sälja ut sin själ för att ta hand om människor som andra inte vill ta hand om. Det finns ett moraliskt imperativ där, absolut, att ta hand om individerna, men vi måste hålla fast vid att vi kan kritisera strukturerna. Men nu måste jag bara då invända, utan att försöka låta för kategorisk och hård, så är ju det någonting som alla människor som befinner sig i en beroendeställning ekonomiskt säger ju det. Ja, vi tar visserligen emot de här bidragen, men vi låter oss inte påverkas ett dugg. Det är inte första gången man hör det. Och bara liksom möjligheten att den påverkan finns kan ju faktiskt indirekt påverka allt ni gör. Det är en svår situation. Ja, jag håller med dig om det. Och jag tror visst att gemensam framtid skulle klara sig utan de här bidragen. Det är självklart. Man får anpassa sig efter det, och man får hitta nya vägar och andra vägar. Man kan göra sig ganska beroende. Vi är inte jätteberoende av de bidragen. Det är vi inte. Det ser ganska olika ut. Det är ganska lite pengar i förhållande till vår totala ekonomi som vi får av staten. Så att de kan vi egentligen skippa imorgon och klara oss ganska bra ändå. Du är ju opinionsbildare på en av våra större tidningar, men säger ibland att många andra debattörer saknar det religiösa perspektivet. Varför då? Ja, det där är ju en sanning med modifikation. Jag kom ju ut som troende ganska tidigt i min journalistkarriär, och ni skulle bli förvånade hur många journalister det är som tar upp det här med mig spontant.
och säger att ja, vad roligt att läsa det här. Jag har gått i missionsförbundet hela mitt liv. Jag är också katolik. Jag är praktiserande muslim. Och det kommer fram saker som man inte hade en aning om. Så jag skulle tro att de flesta journalister sköter det där ganska bra. De har en tro som drivkraft, men de går inte ut och missionerar på sina tidningssidor. För det vore ju inte riktigt förenligt med deras journalistiska uppdrag. Man kan plädera för starka åsikter som är kopplade till ens tro. Och det tror jag att de gör också. Jag tror man ser mycket medmänsklighet och mycket förståelse som kanske inte hade funnits om de inte hade haft sin kristna tro. Vad vet jag? Kommer vi om 10 år se fler ledarskribenter som inleder en stor ledartext med som praktiserande katolik, tycker jag att? Alltså, nu är vi där igen med postsekularismen som vi pratade om förut. Det är ett vagt begrepp, men för mig så är det verkligen oerhört starkt att vi lever just nu i det postsekulära samhället där vi inser att det går ingen rak linje från upplysningen, när strax före upplysningen stod religiositeten i världen på topp, och sen har det gått rak linje mindre och mindre och mindre och mindre, och en dag kommer ingen vara religiös alls. Den tron har ju präglat det offentliga Sverige ganska starkt under 1900-talet, och nu har vi insett att så är det inte. Vi är ett samhälle där tron påverkar väldigt många människors liv och gärningar. Och därför tror jag att säkerligen så kommer det komma fram ledarskribenter och andra som säger att i min muslimska församling så sägs det här och det här och det här. Som gemensam framtidare så är jag uppvuxen med det här och det här och det här. Det tror jag säkert. Och jag tror också att de skamkänslorna som man eventuellt skulle kunna känna för att komma ut på det sättet, det kommer nog klinga av, tror jag. Ulla-Marie, till sist. Ibland sägs det ju att förr kunde journalister åka ut och göra vanliga reportage om gudstjänstliv och annat i en församling, medan nu är det lite mer av Knutby och skandaler. Ser du negativt eller är optimistiskt på kyrkans uppmärksamhet i medierna? Ja, det är klart att det är mer intressant att skriva om konstiga saker som händer än om det här vanliga trägna arbetet med barn och ungdomar och så. Det kommer ju aldrig vara lika spännande, så är det. Men jag är lite tröttnat på för min egen del att säga att klaga på media, varför skriver ni inte om oss? Det har jag tröttnat på. Utan istället så tycker jag att vi som är engagerade i kyrkan, vi ska göra så bra grejer vi kan. Vi ska gärna tala om att vi gör bra grejer och göra det med stolthet. Men vi ska inte vara så fokuserade på att andra ska tycka att vi är bra, utan vi måste vara stolta över oss själva. Då tror jag att det kanske löser sig. Och det är inte det viktiga om vi syns i media eller inte. Det viktiga är att vi gör ett jättebra jobb som betyder någonting för människor och som gör skillnad också globalt, faktiskt, tänker jag. För vi har ju ett kontaktnät som inga andra nästan. Och det måste vi vara stolta över. Får jag avsluta med en kort anekdot på precis det där med att skildra det vardagliga livet i en församling? Man gör ju faktiskt det i medierna, och då är det nästan alltid de muslimska samfunden. Man åker ut och gör det här ramadan-reportaget. Och det har gjort att när folk märker att jag fastar före påsk av någon anledning, så frågar de vad jag gör, och så säger jag att ja, men jag fastar. Jaha, säger alla då. Går du på någon diet eller? Du är inte så där överdrivet fet. Nej, säger jag. Jag fastar före påsk. Det är som ramadan, fast kristet. Och då fattar de vad det handlar om. Erik Ulla-Marie, tack så mycket för nu. Vi ger dem en applåd. Anna Dyn och Peter Öhn, varmt välkomna fram. Anna är nyvald ledamot i förbundsstyrelsen i Socialdemokrater för trosolidaritet. Får man säga, en elittwittrare, ordförande i Hjärtat, till vardags ansvarig för välfärdsfrågor på Tankesmedjan Sektor 3. Varmt välkommen, Peter. Författare, föreläsare, erfarenhet från Röda Korset, Sveriges Radio, Riksteatern, Regeringskansliet. Och träffade under åren som partisekreterare i Folkpartiet Liberalerna väldigt många frisinnade riksdagsledamöter med också anknytning till Svenska Missionskyrkan och andra frikyrkosamfund. Tack för att ni vill komma hit. Om vi skulle börja fråga Anna. Skulle du råda en ung, aktiv, samhällsengagerad, religiös person att ta vägen via partipolitiken? Hallå, nu. Först det. Då så. Varför då, Anna? Alltså det är det effektivaste sättet att påverka.
Det är ju där besluten fattas, och det är väldigt ofta som politikerna inte riktigt har koll på det de fattar beslut om. Det finns en massa kunskap ute i föreningslivet och i kyrkorna och i andra delar av liksom det civila samhället så, som vet hur det borde vara, men eftersom de inte finns i politiken så fattas inte rätt beslut. Så att det är ett ansvar man har, tycker jag. Peter, även om det inte är så kul alla gånger. Skulle du ge samma råd till en ung, aktiv, religiös person? Absolut. Varför då? Nej, av samma skäl. Kommer jag kan berätta fler grejer, så kan du bara... När ni blickar framåt, hur tror ni att... Jag tog på mig glasögon, så att jag såg precis Bosse här från diakonier, och då tappade bort mig. Men du vinkade inte åt mig. Nej. Vad har du, dåliga glasögon? Jag med. Men jag håller med om det. Jag vill bara säga det. Om ni skulle säga lite för- och nackdelar. Anna, du är ju med i Socialdemokrater för tro på. Alltså, du är med i en religiös organisation som står väldigt nära ett stort politiskt parti. Vad ger det för- och nackdelar, tycker du? Så nackdelen, om man börjar med det, så kan jag berätta en anekdot från... Jag var på Socialdemokratiska studentförbundets kongress och skulle så här, hälsa från vårt förbund, som då hette Kristna Socialdemokrater, Broderskapsrörelsen. Och jag visste att de är ganska skeptiska, många av dem, till kristna. Och man tror att kristen betyder galen, abortmotståndare och böghatare. Och det här stämmer ju verkligen inte med... Alltså jag har aktivt arbetat för Gays and Lesbians of Zimbabwe. Jag har drivit homoklubb. Jag har liksom just i så här... bögspåret, så att säga, HBT-frågorna, så har jag väldigt långt engagemang på många olika sätt. Och jag tog upp det här i talet till studenter, för att jag vet att de så här, frågar om det. Och sen så avslutade det med tack så mycket, vi ses på Pride. Och sen så var jag med på festen på kvällen, och då kommer fram flera ting. Ja, du är från Kristna Socialdemokrater, vad tycker du om homosexuella? Och man bara, men hela mitt tal handlar om det här. Hur ska jag liksom kunna komma undan att man blir så här stämplad för att kristna tycker på ett visst sätt? Och de är dåliga på de här sätten. Och då måste man liksom börja med att förklara det tiden i politiken. Hur förhåller du till det? Anledningen till att, om jag får gå in på din andra del av frågan för att svara på det. Så det bästa med att vara... Alltså det är ett sätt att påverka både... Alltså för att det är inte helt grundlöst det här att kristna tycker konstiga saker ibland. Och det är ett sätt att kunna ha en... Alltså, Broderskapsrörelsen startades ju som ett religionskritiskt förbund. Att man inte tyckte att Svenska kyrkan då, eller liksom kyrkorna överhuvudtaget, man inte hittade sin plats där och så. Att man då behövde bilda ett förbund för att kunna stärka sin identitet som socialist och kristen då, eller troende. Att det är samma sak idag, att man kan använda sig av liksom sin troende del som för att trycka på politiken, och man kan använda sin liksom politiska del för att också förändra inom religionen, för det finns ju inte bara en åsikt bland troende. Var det svar på? Nej, det var inte svar på din andra fråga. Ja, nej, du får komma tillbaka till det helt enkelt. Peter, vi kan hålla ett samtal mellan varandra också. Så där. Vad ser du när du har liksom följt Folkpartiet nära, och många som kommit från frikyrkan in i politiken, och nu kanske inte på samma sätt? Är det ett problem? För vem då? Vad tänker du? För samhället. Vi kanske måste förklara att jag under många år var politiskt aktiv. Först som ung folkpartist i Folkpartiets ungdomsförbund, när vi kunde förändra hela världen med våra beslut på kongresser och så. Och sen var jag, vi krävde ju att Berlinmuren skulle avskaffas, och vi fick ju rätt. Och sen var jag aktiv i Folkpartiet som partisekreterare i 10 år med Bengt Westerberg som partiledare. Han trodde inte på Gud. Men Jan-Erik Wikström sa på någon partiledning, det viktigaste är att Gud tror på Bengt, och det gör han. Och då fanns ju en enorm, man kan beskriva det väldigt enkelt så, att Folkpartiet var då två väldigt starka strömningar. Dels av en liberalism som hade sitt rotfäste i städerna, de stora städerna.
och dels utav en frisinnad tradition med rötter i väckelserörelsen, inte minst på västkusten. De möts i riksdagen någon gång i början på 1900-talet. Och de finner väl naturligtvis att de är tokiga på många sätt. Men de förenas utav en gemensam övertygelse om rätten att tycka och tro och tänka vad man vill. Och den där fanns en som två aktiva levande strömningar i Folkpartiet. Och jag var själv inte på något sätt, jag var ju partisekreterare så jag valde inte mellan dem. Men jag var väldigt inspirerad utav frisinnet för det bars utav ett starkt socialt och internationellt engagemang. Det fanns en Olle Engström som ni säkert känner till namnet på, en Sven Gustafsson i Göteborg. Där fanns Kerstin Anér, psalmförfattare och många, många andra betydelsefulla. Där fanns Bertil Hansson som ju kanske är den som på något sätt tog ledningen i frigörelsen av statskyrkan så att den kunde släppa banden med staten så småningom genom en, både som kyrkominister en gång på slutet på 70-talet och framöver. Att jag var väldigt inspirerad av dem utan att själv ha liksom kommit fram till en tro. Sen har min personliga tro fördjupats med åren och blivit allt starkare i sin övertygelse om Guds existens. Men på olika sätt så antyder ni båda att också ett inre politiskt liv, ett parti, kan bli vitalare av att ha liksom också det religiösa inslaget. Absolut, och jag tror att att ha människor som drivs av en övertygelse och tro, ja. Sen är jag ju inte aktiv i partiet nu. Det är ett antal år sedan jag slutade med det. Men jag tror att den frisinnade strömningen är alls inte lika stark i Folkpartiet idag. Och jag tror att många saknar det. Uttrycker jag mig diplomatiskt när jag säger det så kan jag säga att jag själv saknar det. Är det då sammantaget ett problem, tycker ni, för de politiska partierna att färre kristna tycks välja partipolitiken? Alltså, jag tänkte, om jag får komma tillbaka lite till den frågan som du ställde nyss. Jag är ordförande för Hjärta, som är en av de första multireligiösa grupperna inom Socialdemokrater för tro och solidaritet. Vi tre som startade var tre kompisar som jobbade mycket mot islamofobi och med olika liksom, politiska frågor. Och vi hittade varandra i olika sammanhang när vi liksom, bestämde vi tyckte i flyktingfrågor, vapenexportfrågor. Så träffas vi liksom samma personer flera gånger. En tjej som är praktiserande buddhist, en muslim och jag som är med i den här församlingen faktiskt. Och vi upptäckte, det var liksom inte för att vi ville så här manifestera våran tro eller att vi ville visa att man så här, ville missionera på något sätt och frälsa folk till religionen. Utan det var att vi hade gemensam syn på väldigt många frågor. Vi hade liksom tagit ställning för att vi var socialdemokrater och träffades inom partiet, men upptäckt att i så här, ja, men värderingsfrågor låg väldigt nära varandra. Och att det finns i politiken en väldigt så här, man ska vara pragmatisk, man ska inte vara för extrem och man ska liksom, hitta en väg som inte stöter sig för mycket med folk och så. Och där tänker jag att vi kan ibland vara, när man har liksom en moralisk, det var en gammal ordförande för förbundet som berättade hur han hade liksom kompromissat med sitt samvete i en viktig fråga. Och då stod hans broderskapskompisar utanför, Georg, Gud ser dig, på skyltar. Och att det där finns någon slags känsla av att man har liksom inte bara partiledningen eller väljarna att svara upp emot, utan man har en liksom inre moral. Och den kan man mycket väl ha även om man är ateist. Men att den tycks finnas i alla fall ganska starkt bland många kristna och andra troende. Kort på innan, Peter, får jag bara, Anna, tror du att jag bara, får jag fylla på en sak? Och jag tror att ett samfund som det vi nu är hos och kyrkan har ett väldigt ansvar att vårda den kompassen, den etiska och moraliska kompassen som nämndes här förut och som du nämner också nu. Och att den ger mycket av den existensen faktiskt. Det här som Anna beskriver, att det blir ett samarbete över religionsgränserna, alltså mellan muslimer och kristna exempelvis, kommer jag få se mer av det i andra partier också? Partier vet jag inte, men jag tycker att ett samfund som, eller en kyrka som denna nya gemenskap som växer fram tillsammans med andra samfund, tycker jag har ett ansvar att
att bidra till dialog och samspel och samtal med företrädare för andra religioner. Man skulle kunna beskriva det enkelt så, att samla de goda krafterna och att söka det som genuint förenar oss på djupet, därför att vi är människor, och inte att söka det som splittrar oss, för att i spåren av det så ser vi så mycket av det elände som jag själv fick se under 90-talet när jag jobbade på Röda Korset och hade lämnat partipolitiken. Också en kommentar på Jimmy Åkessons tal igår, så pratar han om en värderingsgemenskap och att det skulle finnas liksom bland kristna eller bland svenskar som inte finns bland muslimer då, antar jag att han menar, och att vi måste lära dem så. Och det tyckte jag var oerhört provocerande, för att i den förening som jag är aktiv i så har ju vi en väldigt stor värderingsgemenskap, liksom hur vi ser på jämlikhetsfrågor och människovärde och så, som jag inte alls delar med Jimmy Åkesson. Så att den här liksom värderingsgemenskapen är viktig, tycker jag. Och det där, det är så bra när du sätter ner en fot och säger inte en enda millimeter till av det accepterar jag, att jag skulle ingå i någon sån gemenskap. Jag tycker det är så enormt viktigt, och därmed ligger ju svaret på att ni också måste vara en samhällsaktör och då tycker jag ta ställning för värderingar som tolerans och värderingar som solidaritet och det som vi nu ser människor bära ett märke, människors lika värde, som ju det är det som innerst förenar oss. Peter, du reser ju mycket och har bland annat varit i USA och sett många kyrkor på nära håll och också arbetat politiskt. Om du jämför lite snabbt USA och Sverige, kommer vi få se mer av det religiösa samhällsengagemanget, vad det nu är, också i Sverige, om du blickar framåt lite? Det vet jag inte. Jag har ingen aning. Har vi något att lära av det som du ser när du möter kyrkorna socialt? Ja, jag ska ju inte säga att jag reser. Jag var i Chicago, för min son var där och praktiserade under ett halvår. Som han sa, numera går du i mina fotspår, farsan, och jag tycker det var bra. Och då reste vi söderut i denna stad genom stadsdelar och besökte ett antal olika kyrkor. Katolsk kyrka, Jesse Jackson kyrka och några till. Reverend on the Roof, en ung pastor som sitter på ett tak tvärs över gatan till sin kyrka för att demonstrera emot våldet som hade tagit kål på 10-12 tonåringar inom loppet av några veckor. Och där jag möter då är en väldigt social medvetenhet som jag kan möta i Sverige också naturligtvis. Det är så starkt utpräglat att vara på sin plats, att vara där och att hämta sin energi och sin rötter i sin tro i denna sociala medvetenhet. Och när en av de katolska prästerna där, som dessutom blev avstängd med jämna mellanrum för sin radikalitets skull, när han predikar nyårspredikan för 700-800 personer och hela tiden upprepar budskap: du är värd någonting i dig själv. Och jag ser ju hur människor sen när de lämnar kyrkan har sträckt på sig någon centimeter till, för jag är värd någonting i mig själv av att jag är sedd av Gud. Då har det hänt någonting som överträffar så mycket annat av det jag upplevt, och då böjer jag själv mitt huvud. Religionen kan ju då inspirera till samhällsengagemang, men Anna, kan det inte också vara så att det blir ett ok att man som kristen vill komma, eller religiös i andra sammanhang, vill komma till sin församling och bara andas ut, sjunga lovsång och inte känna tryck på att prestera? Att politik kan bli en börda också i en församling? Ja, alltså jag tänkte lite på det där när du i början sa att vi var ett religiöst förbund, och det skulle inte jag egentligen säga att vi är, utan vi är ett politiskt förbund. Och vi är inte liksom, vi är inte där för att vi är en kyrka eller att vi tror någonting gemensamt, utan vi har samma politiska värderingar. Och vi kollar inte vad folk har för religion liksom, eller vad folk har för uppfattning om Jesus. Alltså det vet jag inte hur det är med andra som sitter här och medlemmar, men jag skiter fullständigt i det. Vi tar det till protokollet. Ja, det får du gärna göra. Och att det inte är, när du säger att vi kan lära oss något av USA, jag tror att vi ska se det som ett avskräckande exempel också. Man ska inte använda sig av Gud för att slå folk i huvudet med så här: nu blev Gud arg på dig, utan att man ska ha det för sitt eget hjärta och höra efter liksom, känna efter vad är rätt och vad är fel. För då tror jag att man har det som en inre kompass, inte som en kompass för andra människor utan för sig själv, och det är en väldigt stor skillnad. Och jag tycker att det finns väldigt tydligt i USA att man använder det som en kompass för andra människor och kanske lite mindre för sig själv.
Och då kan man komma väldigt fel. Och då övergår den ju i ett moraliserande över andra människors livsstilar och livsformer. Och jag vet inte om jag kan uttrycka det bra nu, men jag tror inte på att försöka översätta Bibeln till ett partiprogram. Jag tror att man kan ha det med sig in som inspiration, människosyn, mötet med Jesus och andra där. Och det betyder någonting, men inte försöka att översätta den till ett partiprogram. Och jag tror att det är viktigt att människor med olika trosbakgrund finns i olika partier. Och att olika partier förmår att bejaka det, därför att det är också en del av mångfalden i samhället. Och inte att något parti kan monopolisera det och så kan de andra liksom låta det vara med det. Vi pratade lite i början om en ny kyrka som gemensam framtid. När den blickar 5 år framåt borde göra en lista på samhällsfrågor där den vill göra avtryck. Och så pratade du lite om det var bra eller dåligt att konkretisera det. Vad tycker ni gemensam framtid ska göra? Varför det? Nej, men det är ju förmätet att göra och svara på det. Jag tycker den uppräkning som du gjorde var väldigt bra. Jag finns bara några kvarter bort ifrån din kyrka där. Sen vill jag också säga en sak till. Jag ser gärna det sociala med engagemanget, flyktingfrågor, tolerans, internationell solidaritet, miljö naturligtvis. Och att samfund och kyrkor förmår att också engagera sig i professionaliserad social verksamhet. Här finns företrädare för Bräcke diakoni idag till exempel. Här finns företrädare för biståndsorganisationer. Därför att jag tror att det är en viktig del av byggandet av ett samhälle som präglas av mångfald och dessutom av långsiktig hållbarhet. Så att jag vill se mer av det, och det beror ju på att jag själv har jobbat mycket med ideella organisationer som drivs av en övertygelse att inte bara göra vinst i sitt arbete. Ja, men som jag minns inte riktigt vem det var som var inne på det innan, men att politik inte bara är det som händer i riksdagen, utan det är ju att göra politik i vardagen, i församlingen, så är ju också väldigt viktigt att man ser problem som uppkommer. Och ett annat seminarium tidigare idag jag var inte på det själv, men som handlar om när kyrkan ser att klyftorna ökar och vad ska man göra när människor kommer och knackar på och behöver mer hjälp. Och jag vet att det är precis samma i våra möten brukar vi oftast ha i moskén på Södermalm i Hjärta. Och där är det också, de ser också en väldigt stor ökning att folk, de inte längre vet var de ska vända sig någonstans, så kommer de till moskén eller till församlingen, och det är ju också ett sätt att driva politik. Och när man ser det här, att det händer, så tycker jag att kyrkan har ett ansvar för att berätta om det. Att så här, vi har en stor ökning, vi har större sociala problem, och vad ska vi göra åt det, för att det är politiken som har skapat de här ökande problemen också. Tack Hanna och tack Peter. Snart får ni komma och mötas av publikens frågor. Då välkomnar jag Sofia Wahl, Anders Melbourne och Mats Lindgren fram. Sofia är chefar för Kristna Freds. Mats Lindgren, chefar för omvärldsanalysföretaget Kairos Future. Och Anders Melbourne är chefredaktör för Sändaren, tidigare för Dagens Nyheter och Utrikespolitiska institutet bland annat. Varmt välkomna hit. Mats, om du skulle säga, nu har vi berört den i helt kort några gånger, den här undersökningen som ni har hjälpt gemensam framtid med, om att vara en trovärdig kyrka, och testat av det med ett antal svenskar. Kan du kort berätta någonting om resultatet från studien? Man kan börja många ändar. Men om man börjar i den korta ändan, som och koppling till dagens tema, kan man väl säga så här att kyrkan ska inte ägna sig åt politik, men kyrkan ska ägna sig åt politisk handling. Det vill säga att man ska engagera sig, man ska framförallt hjälpa människor. Det är, ställer vi, ber vi folk ge sitt öppna svar om vad ska kyrkan göra för att bli en trovärdig aktör i samhället, så säger folk hjälpa människor i lite olika varianter. Och det här kommer sen igen, om man fortsätter att borra i det, så är det alltid frågor som handlar om det som vi har pratat om som politik här, fast med fokus på handling. Det finns det förväntningar om hos den stora breda allmänheten att kyrkan ska ägna sig åt. Men på den explicita frågan att kyrkan ska engagera sig mer i det politiska
i politiska frågor så är det en klar minoritet. Det är egentligen det som är absolut minst viktigt av allting. Och då skriver Anders Melbourne i en ledartext att kyrkan kan varken bara nöja sig med att erbjuda service och inte heller bli hjälpgumma, tror jag du använder som uttryck, utan det krävs någonting mer. Vad tänker du apropå den undersökningen? Ja, jag tycker det är väldigt mycket tidsanda i den här undersökningen. Det är ju rimligt, visar ju att den förmodligen är korrekt också, att den fångar väldigt mycket. Och i en hel del av diskussionen inför Almedalsveckan är det ju också rätt mycket partipolitikförakt, skulle jag vilja säga. Och jag börjar nog känna att en uppgift för gemensam framtid och naturligtvis inte bara, jag menar, i samarbete med samsyn med flera andra kyrkor, men inte med kanske särskilt kallelse för gemensam framtid med dess gemensamma historia med partipolitiken i ett demokratiskt Sverige, faktiskt skulle hjälpa till att värna om att det är genom partipolitik som demokrati utövas i Sverige, för att anknyta till Eriks och diskussion här tidigare för någon timme sen, snart är det väl i vår. Det är ju faktiskt så, och det innebär inte att kyrkan då är en makt, ska gå in i och bli ett maktparti som söker makt som ett parti eller i väldigt starkt lierat med er. Men jag tycker man måste ha en maktanalys, men man också ha en strukturresonemang. Att kyrkan som en storhet, kyrkorna som ju vi talar om här, är flera på lite olika sätt sociala storheter. De är maktfaktorer eller faktorer i samhället. Det måste man erkänna. Det finns lite mycket individualism, tycker jag, i diskussionen här överhuvudtaget idag. Att vi väldigt mycket, det unika som jag ser kristen tro i den tradition jag vill bekänna som inte är ju att den här, det djupt personliga möter en insikt om att jag också har ett ansvar för storheten världen, och att det möts i samma ögonblick på något sätt. Och där måste gemensam framtid och Svenska kyrkan, andra kyrkor arbeta också i ett strukturellt tänkande. Om man inte tar det enskilda perspektivet då, utan den samlade gemenskapen, vilka frågor ser du att kyrkan kan agera i och nå konsensus kring detta? Alltså jag, utöver de som har nämnt så här, det blir ju ofta en viss katalog, kyrkan får ta hand om det här, men det är ett problem hur man ska diskutera ekonomi, tycker jag, och samhällsekonomi, för att vi inte riktigt, och det är ju, samhällsekonomin kan ju inte definiera sig själv för närvarande särskilt bra heller riktigt, vad vi ska göra i den europeiska krisen och så vidare. Men jag tror att i och för sig skulle man vi mera försöka hjälpas åt att också kunna tänka samhällsekonomiskt. Men annars så tror jag att ett exempel är ju ändå det internationella ansvaret, de internationella sammanhang som vi inbillar oss och faktiskt tror att vi ingår i som kyrka. Och oavsett konjunkturer, hålla fast vid dem, bearbeta dem, sen komma till olika lösningar och gå till olika partier, men ligga på i de frågorna, tycker jag ändå brett men ändå viktigt att säga. Sofia, du leder Kristna Fredsrörelsen. Vad har du själv för förväntningar på kyrkorna och en ny kyrka som gemensam framtid? Och vad har dina liksom ägare, om man får säga så, för förväntningar på dig? Alltså det var ju lite intressant att jag fick den frågan. För att jag, precis när gemensam framtid bildades, så satt jag och funderade på att jag ville skriva. Jag hade också precis varit och lyssnat på presentationen av den här undersökningen som hade gjorts om trovärdighet. Och så satt jag och funderade på att jag ska nog skriva en bloggtext om det här. Jag ska skriva en bloggtext med tre hejarop till den nya kyrkan. För det låter lite trevligare än så här, tre råd. Det låter lite farbroderligt. Så nu passar jag på, eftersom att livet kom emellan och det aldrig blev någon bloggtext. Så att nu passar jag på. Kör det. Men då vänder jag mig till Lasse. Nu kan du börja skriva det. Precis, perfekt. För det första så slog det mig när vi pratade om det här med kyrkan och kyrkans plats i politiken, att vad vi ser runt om i Sverige i församlingar lokalt är ju ett fantastiskt diakonalt arbete. Jag har varit runt från min tid när jag jobbade på SKR, Sveriges kristna råd, och träffat diakoner, församlingsmedlemmar som gömmer flyktingar, som kämpar dag och natt med liksom människors rätt att stanna i Sverige. Förtvivlade människor. Och jag tänker att kyrkan centralt har ett ansvar att
ta de här människornas erfarenhet och göra det till liksom förändra strukturer, politiken. Att faktiskt vända sig till politiska partier och säga att så här det här är nog. Vi står upp för människovärdet och det här är inte okej. Och en sån sak hände ju faktiskt 2005 när dåvarande ärkebiskopen K.G. Hammar stod och skrev på sin julpredikan och hade varit runt och träffat väldigt många diakoner i Svenska kyrkan som berättade om de apatiska flyktingbarnen. Och verkligen, nu är det nog, sa han. Och så samlade han kyrkoledarna i Sveriges kristna råd som enades om att starta påskuppropet för ett humanare flyktingpolitik. Och det här tycker jag är ett jättebra exempel på hur kyrkan kan agera. För vi fick faktiskt ett stort genomslag, vi förändrade lagen. Så det är ett råd, så här, lyssna på de människorna som finns där ute i Sverige, som kämpar, som gör ett fantastiskt arbete, och se hur kan kyrkan centralt vara med och liksom påverka och förändra politiken, förändra strukturerna. Och det gäller ju många frågor, alltså miljö- och klimatfrågor, det handlar om liksom internationell, mycket av det som redan har nämnts. Men Sofia, kan det vara så att de från stora kyrkosamfunden har lagt det här på entreprenad och förväntar sig att sådana som du driver de här frågorna istället? Ja, och vi är med och gör det, verkligen. Men jag tror också att man, och vi har ju Sveriges kristna råd där kyrkorna samlas och gör det tillsammans, vilket också, och Kristna fredsrörelsen där vi ju fokuserar på frågor kring våld och kring vapenhandel och vapenexport, svensk vapenexport. Och vi är ju resurser till kyrkorna. Men Kristna fredsrörelsen bildades väldigt mycket ur också kristna människors frustration över att kyrkorna inte agerade i politiken. Med en vilja att vara just där kyrkornas ljus och salt. Att liksom förmå kyrkorna att ännu mer arbeta för de här frågorna politiskt. Men jag hade två råd till, jag ska vara snabb. Och det andra handlar om just om så här, trovärdighet. Att de frågorna vi pratar om måste vi också leva. Och en av de mest intressanta sakerna tycker jag i den här undersökningen som vi inte har pratat om, det handlar om att människor ser inte de kristna som de möter som goda marknadsförare av kristendom. Det tycker jag är någonting som vi ska fundera över. Att man ser inte att så här, de människorna som kallar sig kristna är inte inspirerande, är inte, lever inte liksom sin. Och här tror jag att vi verkligen också måste titta på hur lever vi i församlingarna. Att vi liksom inte bara pratar om rättvisa, att vi så här, låter det genomsyra hela vårt församlingsliv och vad vi handlar, att vi handlar fair trade med ett kaffe. Att vi inte talar om att vi vill inte att Sverige ska exportera vapen, utan att vi också tittar på vart investerar vi våra pengar. Det är liksom en jätteviktig fråga, tror jag. Och den tredje är, ja, men lita på att vi är relevanta. Jag tycker undersökningen är intressant men också lite ängslig i den här dialogen, att vi ska lyssna in. Lita på att det vi gör är bra. Att det är viktigt och bra och relevant för människor, för det är det. Om temat är trovärdighet, i vems ögon är trovärdigheten alltid eftersträvansvärd? Om ni alla tre skulle kort svara på den frågan. Och i vems ögon är den i så fall eftersträvansvärd? Anders hade en text om att lyssna inåt och utåt där. Så, bör kyrkorna, Mats, om du skulle börja bli nervös av den här katastrofala 2 av 10 och inte trovärdig och allt det här? Eller? Alltså, det, om man som kyrka och församling på något sätt vill vara intressant och kunna påverka, så måste man uppfattas som på något sätt trovärdigt, tror jag. Sen innebär det inte att man ska göra det folk säger att man ska göra. För man kan göra det man tror att man ska göra i första hand. Men det är lite 2 olika saker. Och som jag ser, om att tar man ser den positiva sidan av undersökningen, kan man säga det. Ja, men nästan alla säger ju att det finns ju saker och ting som kyrkorna kan göra för att bli mer trovärdiga. En sak som man kan göra för att bli mer trovärdig, för att gå tillbaka in på temat politik, det är att engagera sig mer i lokala samhällsfrågor. Men hur många säger att engagemang i lokala samhällsfrågor är något som är signifikant utmärkande för kristna kyrkor och församlingar? Nästan inga. Så att det finns en enorm potential på några områden att faktiskt höja sin, alltså bli mer intressant samtalspartner. Om jag får backa tillbaka till frågorna, min så här hejarops till den nya kyrkan, det är förmodligen att ta vara på den enorma, det tomrum som finns lokalt. Och nu går ut och tittar på varje församling.
i att föra en öppen, intressant, viktig diskussion om vad som faktiskt händer i våra lokala samhällen. Det finns idag inga fungerande arenor, skulle jag säga i alla fall, politiska arenor, samtalsarenor lokalt. Och där tror jag faktiskt att gemensam framtidsförsamlingar skulle kunna göra skillnad. Men det kräver väldigt mycket av oss som medlemmar i de här församlingarna. Att vi också kan föra den dialogen, att vi kan gå in i de diskussionerna, att vi kan visa på de här frågorna som flyktingarnas situation eller vad det är för någon, vilken fråga det nu är man vill lyfta fram. Men skulle man göra det så skulle man delvis, tror jag, göra lite samma sak som det som troligen är en av faktorerna till att Läkare utan gränser uppfattas som den mest trovärdiga organisationen, spontant. De gör en massa saker, de berättar hur det är, men de driver ingen... De hamnar inte i den här fällan att bli någon slags gnällig kravmaskin kring frågorna. Jag vet inte om du har svar på frågan. Nej, det är helt okej. Men bara Mats, innan vi släpper dig, om du gör den här undersökningen om inför, säg, 3 val om 14 år eller något sånt här, hur många av 10 svarar då att de här som svarar 2 av 10 idag, hur många är det om 14 år? Då är det fortfarande 2, för då är man mycket mer engagerad i det politiska livet. Sofia och Anders, om ni bara blickar framåt, hur kommer kyrkorna agera i partipolitik och politik i bredare bemärkelse de närmaste åren, tror ni? Jag svarar på den förra frågan. Är väl också, man kan säga att framstår man som äkta och framstår man som uthållig, och att man inte väljer frågor opportunistiskt, det kanske det skulle vara om jag nu bara talar om samhällsekonomi, men att man har, i den trovärdighet bygger på det att man har kunskap och att det visas att det finns ett sammanhang med det, den livssyn och den tro eller det sammanhang man vill uttrycka. Och sen, vad är det om 5-10 år? Ja, det är väl om den här kyrkan vågar tro på sig själv tillsammans med andra kyrkor och visa att det finns just uthållighet och äkthet i det här. Då tror jag det kommer att synas för fler, även om vi har varit många i den här lokalen nu, men kanske ännu fler. Men klarar man inte det, då sjunker man undan, för då är man inte angelägen, och då är budskapet inte angeläget. Sofia? Jag kommer inte ihåg den första frågan, men jag tar bara den andra. Bara, jag hoppas, jag vet inte, men jag hoppas verkligen att kyrkan tar den platsen, tar det steget och liksom är tydlig i de frågorna som handlar om människovärde, som handlar om men flera av de politikområdena där vi liksom har enorm erfarenhet av liksom att ha jobbat lokalt, att ha funnits, ja, men som flyktingpolitiken, men också biståndspolitik, globala rättvisefrågor såklart, miljö- och klimatarbetet, där det finns så starka etiska dimensioner där vi säger, behöver som kyrko säga att så här, nej, men människovärdet, inte ekonomisk vinst, människovärdet, mänskliga rättigheter, var en väldigt, väldigt tydlig röst där. Men samtidigt i det, jobba med de frågorna inåt. Att jobba med liksom, hur ser församlingslivet ut? Vad är det för värderingar som vi reproducerar i liksom våra sammanhang? För det hänger ihop. Så att det hoppas jag, det tror jag. Heja, heja. Jättetack till er. Då är ni välkomna fram allihopa nu. Det är högt tempo och breda frågor. Jag hoppas att ni känner att det är något som slår an hos er. Och är det någonting som är osagt, ni vill ha ett förtydligande, ni vill veta mera, nu är chansen. Ta den, ingen fråga är fel. Och jag vet inte om det är någon som kan hjälpa. Vill du hjälpa mig att dela ut micken? Vi börjar här. Då får jag be er bara att säg gärna vad ni heter också när ni är inne i frågan. Fredrik Indraget, jag kommer från Örebro. Är en humanista. Och med reflektionen på en kommentar som Marie tror jag sa här, så ska jag säga, det finns många mekaniska åsikter även humanister. Bara stå fast i det. Jag har två frågor. Och det ena handlar om att tror ni inte att det finns en
en risk att ni i icke så att säga kyrkligt engagerade ögon blir utsläppta om ni engagerar er i frågor om apotek och äldreomsorg. Alltså att ni andra inte förstår vart man är för det här. Är ni ett religiöst samfund eller är ni en politisk kraft? Eller vad är det? Jag skulle vilja ha en kommentar på det om ni bara tror att ni följer att ni agerar politiskt eller om ni också kan vara. Och den andra frågan jag har, det är som jag som icke-troende har svårt att se skillnad på, det är när ni pratar om er moraliska kompass och när det inte är, alltså, vad är skillnaden att vara moraliserande och ha en moralisk kompass? Där till exempel diskussionen om homosexualitet kan vara ett exempel. Alltså där många tycker att man är moraliserande om man säger att det är fel att homosexuellt. Men vad är det som är? Tack, är det någon särskild du vill ta fråga till? Eller bara nej, det är inte för fel. Är det någon som vill ta den? Ja, vi har fler att välja på här, mikrofonen. Jo, jag tror att det kan finnas en risk. Du frågar om man blir utslätad, om man engagerar sig i diverse olika frågor. Men frågan är ju hur man gör det. Att säga, vilka argument man använder och hur man för fram dem. Och det är väl där jag menar, och jag förstår vad Ulla-Marie menade med sin lista. Att man så att säga, har ett perspektiv eller en typ av argument som man kan föra fram i den här frågan. Inte att man talar om så här ska det vara, därför att det tycker vi. Utan att man kan liksom lyfta ett argument som man tycker saknas i diskussionen. Och det leder ju lite grann över till din andra fråga om den moraliska kompassen. När jag använder det uttrycket, då tänker jag att jag tilltror alla mina medmänniskor om en så här moralisk bedömningsförmåga. Och jag ser det som en central del av kyrkornas verksamhet att så att säga, ständigt kalibrera den här moraliska kompassen hos varandra. Hos dig och mig och alla andra. Så att säga, inte att kyrkan ska vara den moraliska kompassen. För då blir man just moraliserande. Men att man genom så att säga, ett ständigt diskuterande, argumenterande och så att säga, levande av sin tro då kommer att, så att säga, lite grann provocera medmänniskorna, lite grann få andra att tänka kan man tycka si, kan man tycka så, alltså på olika sätt så här vässa det här tänkandet. Det är så jag menar med moralisk kompass. Och då blir man inte moraliserande. Då säger man inte du ska leva så, du får inte vara bög eller det är jättebra att vara bög. Det är en slags moralism i det också naturligtvis. Utan att hela tiden så här, ställa de här frågorna och få oss själva att så här, tänka över de här frågorna. Så menar jag. Och det gäller då apoteksfrågan eller hbtq-frågorna. Vi är glada att så många har kommit hit, men vi är också jätteglada att många följer oss på webben. Så jag måste be er som ställer frågor komma fram. Då syns ni på tv. Fler frågor. Välkomna. Medan Karin går fram så vill jag säga att det är ju självklart att man måste ha det där samtalet som flera har fått fram. Samtalet måste hela tiden leva om vilka värderingar man har och varför man har de värderingarna. Men det jag menar med min lista är att man också måste bli konkret. Vi kan samtala existentiellt och fint och vackert hur mycket som helst. Men det får inga konsekvenser. Och jag tror att för mig måste tron få konsekvenser. Och de där exemplen då blir ett slags uttryck för det kan man säga. Är den kort? Nu kom den. Jo, jag vill bara lägga till det här med moralisk och etisk kompass. Den kan ju inte heller vara enbart förvisad till ett trosamfund. Den måste ju upprätthållas på Dagens Nyheter också. Sveriges Radio. Ja, till och med Expressen. Inom de politiska partierna, inom organisationen måste det ju vara ständigt levande. Och det jag uppskattar i det du säger, det här ständiga kalibrerandet, att man möts och man nöts och man talar utifrån värderingar. Vilka konsekvenser har min tro när jag blir en skvallerbytta eller skvallrar om andra? Vilka konsekvenser har det när min empati övergår i cynism? Hela tiden detta ständiga
samtal. Och då är ju även humanisterna en moralisk och etisk kompass och en viktig röst i samhällssamtal. Jo, alltså jag tycker att varje människa har ett ansvar att ta ställning i frågor. Men det betyder inte att kyrkan måste ta ställning i alla frågor utan vara mer inkluderad. Och det är därför som jag engagerade partipolitiskt som troende. För att vissa frågor tycker jag lämpar sig mycket mer för andra typer av organisationer att ta ställning och att måla upp helt andra alternativ i politiken som jag inte tycker kyrkan ska göra. Så ja, svar på din fråga också. Nu fick ju Sveriges kristna råd ganska mycket röst tack vare Sofia där borta. Tack! Jag heter Karin Wiborn och är generalsekreterare på Sveriges kristna råd och vill komplettera med det sammanhang där 26 kyrkor i Sverige pratar sig samman om vad man vill, vad man tänker utifrån den kristna tron som är allt annat än lika. Alltså den ser olika ut i olika kyrkor, olika miljöer. Men vi har pratat oss samman och har tre områden jag kommer på nu. Och det är fred, det är migration och det är funktionshinder, tillgänglighet. Där vi faktiskt har bearbetat och gjort en skrift om att detta vill vi. Det är tre områden som är utifrån diakonalt perspektiv. För det handlar om att man har mött människor i olika situationer. Och det diakonala perspektivet blir med tiden, tror jag, politiskt. För då vill man förändra, påverka strukturer. Och jag vill ge den hälsningen. Sen har jag en hälsning till gemensam framtid om jag får fylla på Sofias lista. Och det är av tradition från 60-talets USA. Jag tycker att människohandel är och förblir en stor fråga där kyrkor kan påverka i strukturförändring. Tack Karin. Någon som kort vill kommentera? Fler frågor? Vi har en liten stund kvar. Inga, är det något du undrar över? Du får gärna komma fram då. Ja, det är jag från Humanisterna här igen. Vi humanister arbetar ju för allas rätt att på samma villkor själv välja livsåskådning. Det är en av våra stora drivkrafter. Och vi kan se exempel i samhället idag där kan säga, kollektiv rätt för till exempel religiösa samfund tillåts stå över individens rätt. Till exempel så har vi en könssegregerad stympningslagstiftning. Alltså förbjudet att stympa flickor, men det är tillåtet att stympa pojkar. Om föräldrarna säger att de tillhör en viss religion. Det där tycker vi är upprörande i Humanisterna. Barnen som stympas har ingen religion. De har själv inte kunnat välja. Och frågan är då, hur ser ni på det? Alltså när det gäller kyrkorna och religionen som politisk kraft, kan det finnas problem med religion som politisk kraft just för att det i vissa fall kan stå emot individens rättigheter? Tack så mycket för det. Anders Melborn. Det är klart att det finns problem med religion som politisk kraft. Om vi inte har varit tydliga med det så är det olyckligt. Men det är klart att vi som har arbetat, ursäkta, jag menar, vi ska inte vara själv med överdriva den här kyrkans betydelse. Men ändå, för vi är ju präglade av ett sammanhang där man har arbetat historiskt mycket för att bredda den demokratiska arenan i Sverige. Sen har man drivit vissa enskilda idéer som säkert många kan ogilla och som uppfattas som kränkande av enskilda individer och så vidare. Men det är klart att alla rörelser, jag menar extrem humanism, vi leder ju till ett antal svåra frågor kring nyttomoral och annat som är lättare att komma in i utifrån ett humanistiskt synsätt. Det är inte så att alla gör det, men jag menar, de flesta sammanhang har sina problem. Om
Jag tror att den här frågan om omskärelse, som ju är det vanliga ordet att använda, är ju inte någonting som är särskilt förekommande i vår kyrkotradition. Man kan till och med säga att den kristna traditionen vill ju visa att omskärelse behövs inte för att nå frälsning. Men, och sen, det är ju den grundläggande uppfattningen. Men om vi hade bedömningen att det vore stympning i ordets konkreta bemärkelse, så tror jag de flesta skulle man säga att då är balansen mellan kollektiva rättigheter och individuella rättigheter måste slå på ett visst sätt. Det finns ingen 100% regel. Jag tror inte ens den finns för humanisterna, som du lite tycker klämkäckt formulerade det. Men det är klart att i vissa lägen så gör man det här om. Jag tror att vi har en viss vana vid det. I bästa fall, för vi har själva har en antal minoritetsuppfattningar, men vi har ju varit del huvudsakligen av en rörelse där man har enats på det sätt som Peter Örn talade om historiskt, av att man ville vidga det individuella utrymmet på olika sätt. Men jag tror att man måste också ha respekt för kulturella traditioner och sammanhang och så vidare. Det är en avvägningsfråga. Och majoritetsuppfattningen i de kyrkor som vi känner oss hemma är väl att detta är en onödig företeelse, men jag tror att många har bedömningen att den inte går så långt att den innebär en stympning och en sån fysisk skada av ett barn att man ska lagstifta. Sen kan man ju bedriva en mycket stark opinionsbildning mot varför man tycker det här är onödigt. Och där är ju vi, när vi är fundamentalistiskt historiska, väldigt då entydiga att det inte är nödvändigt. Erik? Ja, det där är ju så otroligt intressant fråga. Jag är tacksam att du tog upp den, för jag har bara berört den där frågan om just om manlig omskärelse flyktigt och insett då ganska snabbt vilken enorm känslostorm man rör upp hos människor. Å ena sidan de som ser det här som ett övergrepp på värnlösa spädbarn, och å andra sidan som ser det som en sån djupt rotad del av hela deras identitet. Och där finns det en fara om man som sekulär slash humanist, ateist, vad man nu säger, om man bara klampar in och sätter ner foten och säger det här är ett övergrepp, punkt, och då gör sig blind för vilka följder det resonemanget får för folkgrupper som haft omskärelse som ett heligt förbund i 2000 år och byggt 3000 år och byggt så stor del av sin identitet på det. Där tycker jag att man kan se en stor fara när det sekulära samhället blir för okänsligt inför värderingar som de inte kan ta på, inte se och höra. Då blir samhället lite nervöst, för de tycker att det som inte syns, det finns inte riktigt. Och precis som Anders sa, så sättet att komma åt det här, det är ju att ha en öppen diskussion och en dialog som verkligen präglas av respekt för båda sidor. Och man ska inte underskatta kraften hos det sekulära samhället när det sätter ner foten mot en utsatt minoritet. Därmed inte sagt att jag tycker att omskärelse bör finnas. Jag vet inte vad jag tycker om det. Det är oerhört svårt, men ja, fundera gärna själva på den här frågan. Jag tycker det är en av de svåraste frågor jag har stött på. Anna? Jag tänkte inte svara på frågan, men jag tänkte säga att vi kommer att diskutera den här på ett annat seminarium på torsdag klockan 5 här i kyrkan, som heter Religionskritik som främlingsfientlighet. Då kommer vi med största sannolikhet att komma in på den här frågan också. Så det är jättespännande. Ja, jätteintressant samtal. Mitt namn är Jakob Rudolfsson, jobbar på Svenska Evangeliska Alliansen. Det är ett jätteviktigt samtal det här. Jag tänkte fråga dig, Erik. Frågor om det sekulära samhället, det sekulära staten och pluralismen. Och du lät lite orolig tidigare när det gäller sekulära statens vilja att lägga sig i vad de religiösa samfunden egentligen tycker och vad de gör. Vad skulle du tro, om du skulle kunna säga om de närmaste 5-10 åren, vad tror du blir nästa stora grej? Vad kommer läget att se ut då för de religiösa samfunden i Sverige? Väldigt svår fråga att svara på. Jag kan tänka mig att omskärelse kommer att finnas kvar på tapeten länge. Heltäckande slöjor kan vara ett sådant exempel. Olika fall av hädelsedebatter som kan uppstå. Just det som du sa om religionsfrihet eller religionskritik eller
just det. Vad man kan säga i religionsdebatten, vad går in under yttrandefriheten, vad går in i vanlig debatt och vad uppfattas som främlingsfientlighet eller islamofobi eller kristofobi eller vad det nu kan vara. Det finns en lång radda sådana frågor, men jag kan inte säga vilken som kommer bli mest brännbar av dem. Jag har en avslutande fråga här. Hej, jag heter Tore Göransson. Jag är medlem i Gemensam framtid, Missionskyrkan Trelleborg. Jag har en fråga till Lasse Svensson här. Och även den aspekten att det har varit jätteintressant allt detta vi har fått höra här. Men något som jag efterlyser, det är alltså andliga, starka ledare i Sverige idag. Och i min uppväxt så upplevde jag att det fanns det i Sverige. Men idag finns det inte, tyvärr. Och det gäller både, ja, det gäller alla samfund i Sverige, att kanske man idag, svar på den här frågan, när ska kyrkan lägga sig i politiken, kanske man måste göra det idag, att kyrkorna, olika samfund, kyrkoledare ställer sig upp och aktualiserar olika saker som vi har belyst här idag, men ändå att det kanske är den vägen som ska till för att kyrkorna i Sverige ska växa. Tack. Lasse, har du någon kommentar på det? Ja, det är ju, det här är ju hur man syns och märks, vilket uttryck man har, och det ska man alltid vara vaksam på för sin egen del. Och det är klart att där är det ju det så här att jag tror det finns en tveksamhet hos ledarskap att sticka ut för mycket eller att vara för frimodig. För säger man så eller använder fel ord så åker man dit där. Eller så. Alltså det finns en rädsla, det tror jag är helt sant. Och den tror jag vi måste arbeta mycket med överhuvudtaget. Och det tror jag inte gäller faktiskt bara i kyrkans värld eller i andligheten eller religiösa sammanhang, utan jag tycker det är överlag så, att man kan tala om det, tycker jag, i politiken också, att liksom det var bättre förr, liksom vi förr dess bättre. Men det är ju egentligen, jag tror ju att vi behöver hantera frågan här och nu och se framåt i den här och försöka arbeta med ledarskap på ett nytt sätt också. Och jag tror att vi som ledarskap absolut behöver stiga fram. Jag tror det ligger mycket i det. Hörrni, Almedalsveckan har börjat, och låt oss fortsätta vara samhällsengagerade och inte bara nöja oss med detta. Men en varm applåd till denna fantastiska panel. Och det är ju så att tre historiska samfund har gått ihop, men det här är ju bara början på något nytt, så låt oss återkomma till dessa stora frågor framöver. Tack så mycket för att ni kom. Då vill jag säga att det också finns fika här nere i hörnan. Goda mackor, ta gärna innan ni går, vi bjuder på dem, och det finns dricka och kaffe. Tack för att ni kom. Och imorgon har vi seminarium igen klockan 14 här i Metodistkyrkan. Måste du ringa precis?